Välkomna hit. Jag har laddat på här kan man lugnt säga med böcker som nog alla känner igen. Det är Pippi Långstrump, Emil i Lönneberga, Barna i Bullerbyn, Lotta på Bråkmakargatan, Mio min Mio med flera. Det handlar alltså om Astrid Lindgrens enorma bokskörd och bokutgivning. Och det som man förknippar Astrid Lindgren med är ju kanske mest av allt det hon alltid älskade att tala om, nämligen sin barndom och den här Bullerby-liknande barndomen som ju alla har läst och vill ha del av faktiskt. Men det fanns en annan sida av Astrid också, och den kommer nu fram genom en ny bok, och dessutom finns det en brevskörd som författaren har gått igenom där det växer fram en mer melankolisk och till och med periodvis deprimerad Astrid. Välkommen hit Karin Nyman som är Astrids dotter. Tackar. Och Jens Andersen som är dansk. Det kanske behövdes för att få lite mer avstånd till alla Sveriges Astrid Lindgren. Ja. Det är du som har skrivit boken och fått tillgång till alla de här breven. Det är massor med brev. Ja. Hur många brev är det? Oj. Runt 1000, tror jag. Mm. Ja. Hon var en flitig brevskrivare, ja, det var verkligen. Ja, det är så. Hon var en flitig skrivare. Ja, en skrivare, men ja, även brev hade hon tid med. Ja. Och det jag sa nu var att det inte riktigt är den här Bullerbytiden som du har koncentrerat dig på i din bok, utan den här ljusa barndomen hade ju också naturligtvis, framförallt när hon blev lite äldre, mörkare inslag. Mm. Och du koncentrerar mer kring det som hände när hon flyttade till Stockholm. Ja. Mm. Alltså jag tror att det från barnsben var en melankoli och ett vemod i Astrid Lindgren. Det var bundet i henne, så att säga. Men melankolin och vemodet och smärten blev större och större i hennes ungdomsår, och især då hon måtte föde Lasse i Köpenhamn och blev skilt från honom. Mm. Från sin son Lasse. Och, ja. Och det där var ju ett sår, får man nästan en känsla av, tyckte jag. Jag intervjuade ju din mamma Karin flera gånger. Ja, och visst. Det här kände man att trots att hon gjorde vad hon kunde så fanns det något dåligt samvete kring att hon lämnade bort sin son Lasse. Ja, hon förstod ju att det var olyckligt för honom. Mm. Vad hon än gjorde för att kompensera det, så fanns det. Ja, det nya i den här boken som kommer fram, det är ju också vem pappan, Lasses pappa, var. Ja, det har man nu visst i några år. Men, men det är nytt för många att det var chefredaktören på Vimmerby Tidning, som ju inte bara var 30 år äldre än Astrid. Han var också gift och pappa till 7 barn. Oj, han hade 7 barn. Ja, det hade han. Så. Men han ville verkligen gifta sig med Astrid. Ja, han var väl förälskad i henne, tror du inte det, Karin? Han var förälskad. Jo, det tror jag absolut att han var. Ja. Mm. Och hon blev då också gravid. Och trots detta så ville hon inte giftas med honom. Fick du reda på någonting, Karin, om den här historien, eller höll hon den undan för er också? Nej, fakta fick vi ju veta. Mm. Men hon hade inte någon som helst lust att fördjupa sig i hur Lasses pappa var. Det talade hon egentligen inte om. Nej. Och det kan ju ha varit att hon hade inte de allra mest vördnadsfulla känslor för honom och kanske inte ville tala så mycket med hans son och sonbarn om hur han var. Mm. Men däremot älskade hon Lasse. Det känner man när man har sett både bilder och den här. Hon försökte ju åka ner då till en fosterfamilj som tog hand om Lasse de första 3 åren. Va? Yeah. Och dit åkte hon hela tiden för att få vara nära honom. Och hon födde också barnet i Köpenhamn, Lasse. Vi kan väl bara lyssna på vad hon säger, för jag försöker ju då få henne att prata om det här. Och vi ska se hur hon svarar Astrid Lindgren själv.
En av Astrid Lindgrens sorger i livet var när hon var tvingad att lämna bort sonen Lasse. Astrid var bara 18 år gammal när hon blev med barn. Hon ville absolut inte gifta sig med barnets pappa. För att slippa allt skvaller i Vimmerby flyttade Astrid till Stockholm och blev kontorist. Idag är det ingenting, men på den tiden var det skandal, ska man säga det? Ja, det kan man väl utgå ifrån att det var. Men inte brydde jag mig om det. Men det måste ha varit mycket, mycket sorg i det också, att inte kunna vara med honom hela tiden. Ja, det är klart att det var väldigt. Men när jag ser hur de andra som var där, hur lite de kom dit, så var jag ett vidunder. För att jag får ju dit så fort jag bara kunde. Så att, till hans fostermamma? Till, ja, han hade en utomordentligt bra fostermamma, och han, men han var där i 3 år då, så man skulle tycka att han skulle vara nedbruten när han måste fara därifrån, men det var han inte. Han anpassade sig väldigt fort här uppe. 1986 dog Lasse, 60 år gammal. Det var ju också en stor sorg att, naturligtvis, att hon förlorade sin son vid så tidiga år, och du din bror, Karin. Vad överraskade dig när du letade i de här breven? För vi har ju alla en bild av Astrid Lindgren. Jag tror att det där överraskade mig mest var att, att ensamhet var ett så, en så nödvändig ting för henne. Det var ensamheten var någonting som hon var intresserad i hela sitt vuxna liv. Hon undersökte den ensamhet som är mellan man och kvinna, mellan föräldrar och barn i en familj och utanför en familj. Och hon blev mer och mer, i takt med att hon skrev sina böcker, blev hon ju mer och mer medveten om att att ensamheten var helt nödvändig för henne. Det var ett jag dansar i min ensamhet, skriver hon i både brev och dagböcker. Det var nog den högsta lycka hon kunde få när hon inte var samman med sin barn eller barnbarn eller läste poesi. Så var det att vara ensam och skriva och fantisera, och det var det tror jag var de lyckligaste ögonblicken i hennes liv. För det var självvald ensamhet helt enkelt. Ja. Sen finns det också en bild av din pappa. Hon gifte sig med Sture. Och han var hennes chef också från början. Ja, då. På kontoret. Hon satte det där i system. Hon satte det i system. Ja, här har vi en bild på dem båda. Och där kommer det också fram att i boken att Sture hade problem med alkohol. Ja. Hur påverkade det familjen? Som du minns? Ja, som alla sådana alkoholberoende familjer. Eller familjer med någon alkoholberoende. Hur de påverkas. Det blir ju en viss onaturlighet till sist i dagliga samvaron. Eftersom blir spänt på något sätt, eller det finns... Ja, det kanske man kan helt enkelt kan säga. Vad tänkte du när du läste de breven som också... Jag tänkte att de äktenskapliga problemen ställde Astrid i en ensamhet också. Och jag tror att det faktiskt utvecklade henne som författare. Jag tror hon i det rum hon plötsligt fick i äktenskapet, där föddes en författare. Hon fick ett eget rum i äktenskapet. Det tror jag. Sen skriver hon ju väldigt... Hon säger ett sted i, och det tycker jag är ett fantastiskt citat, hon skriver i sin dagböcker: lycken må alltid komma inifrån en själv, inte utifrån.
Och det är ju det kan man kanske inte vara enig i, men man kan diskutera det, och det är i alla fall ett uttryck för Astrids mycket realistiska syn på Hon talar faktiskt här i ett klipp som i en fråga jag ställde om ensamhet, och då berättar hon så här. Och sen vet jag att du har sagt att du tycker mycket om ensamheten. Juldagen är väl en av dina dagar som du gillar? Jo, jag tycker mycket om ensamheten, och det är inte ensam om. Det är många som lever ensamma som trivs med det. Mm. Och det gör jag därför att jag har ju människor som jag kan ta till mig om jag behöver ha. Ja, juldagen, var det en sån där dag som hon behövde ha för sig själv? Ja, den avnjöt hon helst i ensamhet. Men hon skriver också i de här breven och som finns i boken rörande om Sture när han sen dör. Att det är nästan som ett barn som hon håller i handen och hade velat fortsätta hålla i handen. Just det. Hon känns nästan mer som en mamma än som en hustru. Men visst, så var det ju. Så var det. Och, och där har man ju också ibland talat om hur såg det här äktenskapet ut. Hon talade så sällan om det, men det finns en väldigt ömsint bild av hur de var tillsammans. Var det, stämmer den bilden? Det stämmer. Hon kunde ju ofta uttrycka det lite kontroversiellt när hon sa att jag har aldrig varit passionerad förälskad i någon man. Men mina barn, de älskar jag. Ja, just det. Och det är ju någonting som moderna människor tycker är mystisk eller kontroversiellt. Men sen finns det ju en melankolisk och mörkare sida av henne, och där hon till och med beskriver att hon är deprimerad och inte ens någon period vill leva längre. Hon har en väldigt svart sida inom sig. Ja, men det hade hon väl. Alltså, hon var väl i bund och grund hade hon ett pessimistiskt syn på livet. Men den bund och grund gav henne samtidigt en bevissthet om att man måtte leva var dag som om det var den första eller den sista. Alltså det var grunden under hennes livsnärvaro och livskänslor. Ja. Men då tänker man lite, tyckte hon det var jobbigt? Folk ville ju att hon skulle vara den här glada Bullerby-personen. Det fanns ju liksom en förväntan. Det var hon ju också. Hon var ju den personen också. Och hon var ju verkligen inte en dyster människa. Nej. Aldrig någonsin. Och så hade hon ju en förlösande humor. Så att även det allra svartaste kunde hon ju på något vis vända till som att det hade väl någon liten rolig sida också. Och humor var hennes sätt att bemästra de här svarta sidorna, får man en känsla av också. Att hon fick kraft av sin humor. Ja, det fick hon. Och det finns ju underbara berättelser hon beskrev för mig hur ni gick och åkte skidor i kana i Vasabacken. Vasaparken. Ja, det var med Lasse hon gick. Var det med Lasse? Och kjolen gick sönder och de gick så där gåsmars hem så han skulle täcka hålet i kjolen. Han fick gå precis bakom. Hela vägen hem. Så att hon var ju en sån där lekfull person också. Hon älskade ju att vara med barn och att leka. Och det kunde hon ju göra upp i 90-årsåldern. Leka. Så att den svarta sidan kunde skjutas åt sidan ganska mycket. Det är väl det som är så fascinerande vid henne, i vart fall för mig, att hon hade en hel palett av sinnstillstånd. Och som kunde svinga från eufori och till melankoli och sorg och smärta. Ja, det är en spännande bok, och för alla som har en bild av Astrid så får man, som i varje man säger, en mycket mer mångfacetterad bild här. Och i böckerna så ser man ju faktiskt också det om man tittar med Bruna Lejonhjärta och Mio Min Mia, att det finns ju båda de här sidorna. Spännande. Jag hoppas att många läser den, för det är många som
behöver kanske en fördjupning av de här böckerna. Ja. Tack för att ni kom.